Okej, vi kör vidare. Vi har ju kikat på hur vi kan använda tjänstebaserade fonter. Nu ska vi göra en kombination av lokalt installerade fonter och tjänstebaserade fonter. Det vi ska göra är att vi ska gå till en webbsida och välja typsnitt som vi vill ha och ladda hem de typsnitterna och använda dem som om de vore lokalt installerade typsnitt fast bara för våran webbsida. Det här är ett jättevanligt sätt att använda fonter på. Eh, om vi börjar från början så där jag har min webbsida så trycker jag på plustecknet för att göra en ny mapp. Jag kallar den här mappen Fonts för i den mappen där kommer jag lägga mina typsnitt. Jag pratade ju om att det finns olika varianter av typsnitt. Det finns en sida som heter caniuse.com. Caniuse.com är en fantastiskt bra webbsida där man helt enkelt matar in vad som helst som har med HTML, CSS att göra och den kommer att berätta i vilken utsträckning det här kommer att funka. Låt oss säga att jag till exempel undrar efter olika typsnitt så jag skriver in WOFF. Okej, jag kan då se att WOFF står för Web Open Font Format. Den sträcker sig till att klara 96,56 procent av alla besökare. Jag kan i listan här nere se vilka besökare som inte kommer att kunna se den här fonten rakt upp och ner. Här finns olika webbläsare, Chrome, Edge, Safari, Firefox, Opera, Internet Explorer, Chrome for Android och så vidare och så vidare. Där det är grönt betyder att det funkar sedan version och vad det nu är för någonting. Om vi tar exempelvis Safari, har du en version efter 5.1 så kommer den att funka och så vidare och så vidare. Där det är rött betyder det att det inte funkar. Man kan hovra även över den och se vilket Global Usage som just Opera Mini webbläsaren har. Vi kan ta ett annat format på typsnitt, OTF och se att OTF har möjligheten att funka på 96,7 procent av webbläsarna och återigen är det Opera Mini som det inte funkar i och så vidare. Kenna Use är en mycket mycket bra webbsida att använda sig av när vi ska se till att fixa i ordning fonter. VOOF och VOOF 2. Jag kan väl titta på VOOF 2 också. Där ser vi att vilka webbläsare som det funkar i. Och 95,57 procent av webbläsarna är alldeles strålande. Och vi väljer helt enkelt bort de som använder sig av Opera Mini som webbläsare. Och Internet Explorer 11 men den bör man inte använda längre naturligtvis. Man kan även söka på vad som helst på den här sidan som har med HTML och CSS att göra. Om vi söker på exempelvis Table så ser vi att Table funkar i så många procent av webbläsarna. En mycket gammal version av Internet Explorer som tillverkades före många blev födda funkade inte med Table i. Och eh, exempelvis kan vi söka på FLOAT och se att FLOAT har det här stödet och funkar inte i de webbläsarna. Och så vidare. Jag tänkte att vi skulle använda oss av eh, en tjänst på webben som, eh, an, som, som man kan helt enkelt ladda ner fonter ifrån. Font squirrel och ber mig inte gärna säga det många gånger i rad är du snäll. Fontsquirrel.com är webbsidan där vi kan hitta fonter och ladda ner fonter. Många fonter på Fontsquirrel är fria och bara att använda sig av. Det är inte så att Fontsquirrel har uppfunnit alla fonter som finns här men de kan tillhandahålla fonterna i rätt licensformat också. Kolla gärna licensvillkoren när du använder dig av fonter från webben för det är inte alltid självklart vilka som funkar så att säga. Okej, okay. jag kan söka på fonter. Låt oss säga att jag söker på en font som heter Metro. Så där ser Metro-fonten ut och den där ser ju jättetrevlig ut. Den vill jag använda mig av. Så jag trycker på download OTF, just den här fondsen. fonten fanns i OTF-format. Så jag laddar ner den fonten. Jag kan klicka på den när den är nedladdad och jag får upp här eh, till exempel fonten Metro. Jättebra, den fonten vill jag ha. Så den fonten tar jag och lägger på skrivbordet. Resten av filerna som finns här i struntar jag i. Okej, det var Metro-fonten det. Den var i OTF-format och jag ville ju inte ha OTF-format. Jag ville ha WOF och wof 2-fonter. font använder sig av en liten teknik som gör att jag kan konvertera fonter också. Det tar vi och gör. Så på font scroller Ja, ni vet den där FS-sidan. <hör> Så jag trycker på WebFont Generator. Det finns en knapp Upload Fonts, Trycker på den. Väljer min OTF-fil som jag hade. Och trycker på och trycker på open. Den sätter igång och hanterar här och vi kan väl säga att vi vill ha optimal och ja de här här får jag lov att ladda ner. Det vet jag därför att jag laddade precis ner sidan härifrån webbsidan så jag klickar i den där och säger Download your kit. I bakgrunden nu så grubblar den, tänker och konverterar fonten som jag vill ha helt enkelt. Där är den färdig så då startar den en ny nedladdning där jag har en massa olika saker. Det jag får med här är en stilmall, jag får med lite namn och så vidare och så vidare. Det mesta av det här vill jag inte ha. Så jag markerar WUF och wuf 2 filen, drar dem till mitt skrivbord. De där filerna vill jag ha. Stänger den där. Originalfilen kastar vi. Här har jag två fonter som jag faktiskt vill ha. Metro och Metro i wuf 2. Namnen på de här är inte jättebra. Jag rekommenderar varmt att vi markerar och döper om de här till någonting met bättre. Metro.vov och Metro.vov2 blir bra namn på de där. Nu stavade jag fel i min iver att ge bra namn. Metro.vov och Metro.vov2. Varför stavade jag om namnet på de här? Jo, för att göra det lättare för mig som utvecklar sidor att hålla koll på vilken font som jag håller på med för tillfället. Jag har Metro och eh, Woff 2-varianten av Metro. De där vill jag använda mig av. Så jag går in i mappen där jag har tänkt att göra min sida. I den mappen har jag en mapp som heter fonts. I den här fonts mappen där lägger jag mina två filer. Så. I mappen fonts ligger nu Metro och metrowoff 2 De två filerna vill jag använda mig av så de två filerna ser jag till att hålla koll på. Hoppar in i min kära texteditor och jag ser att i mappen fonts ligger det nu två stycken filer .woff och woff 2 filen till detta Metro typsnitt. Jag vill använda det här typsnittet så i min stilmall längst upp skrev jag en stildeklaration för det här. snabel font, font-face. Och svingen. Här ska jag ange två stycken saker. Jag ska ange vad vill jag ge för namn på den här fonten. Font family betyder i det här fallet, vad vill jag ge för namn på fonten? Jag kan namnge fonten till precis vad jag vill, men att till exempel ange namnet Metro låter som en ganska bra idé. Så nästa grej jag vill göra är att berätta var finns detta typsnitt? Jo, typsnittet finns på en URL. och Då börjar jag att leta i min fondsmapp. Där finns det ett typsnitt oh, som är av filtypen woof. Det där vill jag använda mig av. Formatet på det där typsnittet är, och detta berättar man inom dubbelfnuttar, woof. Nu har jag deklarerat den ena varianten, woof typsnittet har jag deklarerat. Jag vill även kunna använda mig av den andra varianten så återigen URL till Fonds Metro VOOF 2 och den har ett format som är VOOF 2. Spara det där och nu kan jag då se. Jag har gjort mig en fontface-deklaration. Det fanns en drös fonter på datorn när jag startade den i morse. Jag har skapat mig en ny familj. Den här familjen ger namnet Metro. Namnet Metro är namnet på min font, men vad är det för fontfiler då? Ja, Source berättar var någonstans på filsystemet finns de här. Jag har en mapp som heter Fonts. I den mappen ligger Metro.voof och där ligger även Metro.voof 2. Jag har berättat att eh, om, jag berätt, om jag säger att jag vill använda mig av typsnittet Metro så kommer datorn att välja vilken av de här två som är lämpligast att använda just nu. Så där nu kan vi till exempel säga att min H1-tagg ska användas av den här fonten. Så font-family, Metro först och främst och finns inte den så ta sans-serif-typsnittet. Jag sparar den där, hoppar till webbläsaren som ser ut så här just nu. Jag reloadar sidan och jajamensan, där använder H1-taggen istället metro-typsnittet. Så på det sättet så kan jag då göra mig ett nytt typsnitt och använda som rubrik. Det där var kul, det tar vi och gör igen. Den här gången så vill jag använda mig av en, ett annat typsnitt och det typsnittet heter Blockletters. Blockletterstypsnittet är lite kursivt. sådär. Det vill jag använda mig av i löptext kan vi säga. Det här är inget bra typsnitt att ha som löptext men vi tar den i alla fall. Download och nu var det en TTF-fil. Okej, vi laddar väl ner Blockletters. Tar TrueType-typsnittet och som vi ser nu <kör> fick jag flera stycken olika. bollpen, viltstift och podd, pot loot. Ja, vi tar den ena utav dem. Vi tar Ballpen-varianten och använder den. Jag kan naturligtvis dubbelklicka på ett typsnitt för att se hur typsnittet ser ut. Och kan väl titta på de andra och se hur typsnitten ser ut. Men vi tar den här Ballpen-varianten och stänger ZIP-programmet. På samma sätt in i Web Font Generator. Upload fonts. väljer min typsnitt som jag vill ha och säger ja man får lov att använda den här och så tar jag och eh, download min kit med det här typsnittet. Font Squirrel sätter igång och jobbar i bakgrunden med att eh, göra en ny version av det här typsnittet och där blev den färdig. Så får jag i vanlig ordning massa olika typer av filer och jag vill inte ha massa olika typer av filer. Jag vill bara ha WOFF 2 och WOFF. Så de två väljer jag ut, dra till skrivbordet, stänger min zip program, tar bort originalet och eh, döper om de här. Blockletters kan den väl få heta. Blockletters och Blockletters VOOF 2. Så där, där har jag mina två fonter. In med de två fonterna i min fonts mapp. Precis som vi gjorde förut. Så här ligger nu Blockletters och Blockletters VOOF 2. Jättebra. Startar igång min kodmiljö igen och jag vill nu göra mig en ny typsnittsfamilj. Så på samma sätt som förut skapar jag mig en snabbla .Fontface Fontfamiljen Blockletters. Jag kan kalla den här för precis vad jag vill. Jag döper den till Blockletters för det är ett bra namn. Vad finns då den här? Jajamensan. I katalogen ligger en voffil som har formatet WUF och kommatecken för att berätta att det finns även en i fondsmappen som heter wuf 2 och den har ju således formatet wuf 2. Spara det där och vad vill jag då använda den här fonten till? Låt oss säga att alla mina p taggar på sidan av okänd anledning ska använda sig av fontfamiljen som jag har valt att kalla för blockletters. Om inte den finns så vill jag ha ett cursive. Cursiv. Cursive. Så. Nu har jag då fixat i ordning det där så nu har jag två stycken typsnitt eh, som jag har laddat ner ifrån Font Squirrel. Det finns många varianter av FondScroll kan nämnas också. Eh, sidan ser ut så där och när jag reloadar sidan så mycket riktigt här ser vi ganska tydligt att eh, BallPen-versionen av eh, det här typsnittet är det som används på sidan just nu. Så på det relativt enkla sättet så kan du ändra typsnitt på din sida. Eh, webben är full med typsnitt som du använder dig av. Gå till kända platser Använd till exempel Google Fonts eller Fondscurl för att hämta typsnitt. Det finns en del andra platser man kan hämta typsnitt på också som är bra på det här med licensvillkor. Men på samma sätt som med mycket annat här på jorden. När du använder någon annans material så använder du någon annans licensvillkor för att använda materialet också. Så att kika på licensen på det du laddar ner låter som en ganska bra idé. På det sättet kan vi byta fonter på massvis med olika sätt på webbsidan. Tack och hej!